Vad är det då som företag är rädda för? Vad är då anledningen till att man tänker på säkerhet på ett företag? Första punkten som jag kommer att tänka på är olika former av intrång och kanske specifikt industrispionage i olika former. Om ett företag har kommit fram till någon smart produkt vill man naturligtvis hålla den här produkten hemlig tills dess att man har patenterat uppgiften eller tills dess att man har patenterat uppfinningen och är redo att sälja uppfinningen. Industrispionage av olika slag är en av sakerna man är rädd för. Vidare är personlig integritet ofta en punkt som kommer relativt högt upp på dagordningen över saker man är rädd för. Att värna om den personliga integriteten på ett företag borde vara en självklarhet för alla, dock är det kanske inte alltid så. Företag är dessutom rädda för hackers. Hackers som ser till att byta ut webbsidor eller defacea webbsidor. Det här var kanske framförallt något som företag var mer rädda för förr, när det var betydligt vanligare just med att defacea webbsidor. Men det är fortfarande något som ligger ganska högt upp på dagordningen över saker man är rädd för. Att få en defacead webbsida innebär det att någon tar sig in på företagets webbserver och byter ut något på första sidan som gör att besökaren tydligt ser att sidan har blivit hackad. Mest legendariska exemplet på det här torde vara Telia, som fick sin första sidas logotyp utbytt mot Felia. En sådan sak skadar naturligtvis ett företag i många år framöver. Det blir naturligtvis ingen ekonomisk vinst för den som gjorde det här hacket, men det blev definitivt en ekonomisk förlust för Telia som blev utsatt för det. Alla företag som bedriver någon form av handel på internet är av förklarliga skäl rädda för denial of service-attacker. En denial of service-attack som till exempel skulle skjuta ner Åhléns eller Ellos eller något annat företag som säljer varor och tjänster på internet, det skulle naturligtvis vara förödande. Det första jag kommer att tänka på är naturligtvis attacken mot Amazon.com och eBay.com för en del år sedan. Dessa sajter låg nere under ett tag och tiden som dessa sajter låg nere bidrog till att de förlorade otroliga summor pengar. Man kan ju ställa sig frågan, hur ser egentligen skyddet ut på ett företag av idag? Normalt sett, alla företag av idag skulle jag vilja säga använder sig av antivirus. Antivirusen sitter normalt sett installerad på klienterna och servrar har normalt sett inget antivirusprogram. Det som händer är att fulkod som kommer in normalt sett via webbsidor eller mail skriks det till om och antivirusprogrammet ser till att ta bort det här. Den andra säkerhetsmekanismen man normalt sett använder sig av idag är paketfiltrerade brandväggar. Brandväggen brukar normalt vara konfigurerad på det sättet att det är en paketfiltrerare som ser till att blockera mestadelen av trafiken från internet. Normalt sett sker detta på ett väldigt statiskt manér. Brandväggsregler är inget man uppdaterar varje år minsann. Och man har normalt sett heller ingen kontroll på utgående trafik. Normalt sett så har företag idag 100% lagligt att ta sig ut från brandväggen och inkommande brukar man normalt sett tillåta de vanliga tjänsterna såsom webb och mail och så vidare. Så där ser det normalt sett ut idag. Och första frågan man kommer att tänka på är naturligtvis, vad är det som saknas? Det jag tycker saknas är ett skydd mot attacker som kommer ifrån insidan företaget.
Någonstans mellan 60% och 70% av alla attacker som sker idag händer från en insida av ett företag. Det vill säga, attacken som sker går aldrig igenom brandväggen, därför att den attack som sker behöver inte gå igenom brandväggen, därför att attacken sker ifrån någon kollega inne på företaget. Så något som snarare skulle skydda insidan av företaget, att få skyddet som jag sa tidigare närmare klienten och servern, är precis det man söker efter. Det skulle dessutom vara bra med någon slags allmän trafikövervakning som kunde se olika flöden och kunde se beteenden i flöden på olika sätt. Och lösningen finns faktiskt. Lösningen på den här problematiken heter IDS, Intrusion Detection System. En IDS är en modernare variant av brandvägg. Jag brukar kalla IDS för andra generationens brandvägg. En IDS består av många olika komponenter. Vi har i ett intrångsdetekteringssystem en intelligent form av övervakning. Den här övervakningen går ut på att vi samlar in information ifrån klienter eller servrar eller nätverksprodukter. Därefter så analyseras den här informationen. Informationen analyseras för att kunna upptäcka attacker av olika slag. När vi då har upptäckt en attack kan vi vidta någon form av åtgärd. Åtgärder kan till exempel involvera larma. Det är tämligen vanligt idag bland företag att när man får en attack mot sig skickas ett larm till olika systemadministratörer med hjälp av SMS. Andra åtgärder kan involvera naturligtvis att avbryta den här pågående attacken eller låta den fortsätta en liten stund till bara för att man vill samla in mer bevis i fallet. Vad finns det då för beståndsdelar i ett intrångsdetekteringssystem? Första och viktigaste beståndsdelen är sensorerna. Sensorerna är de som man placerar ute på komponenterna. Till exempel kan sensorerna placeras på alla klienter i företaget. Det är sensorernas uppgift att berätta för en central enhet vad för aktivitet som för tillfället pågår på en viss klient. Vi har dessutom ett analysverktyg. Analysverktygets uppgift är att samla in all sensordata och analysera den här. Vi analyserar sensordata för att kunna hitta någon form av attack. Till vår hjälp som analysverktyg har vi olika former av kunskapsdatabaser. Dessa kunskapsdatabaser kan exempelvis innehålla information om kända trafikmönster som är elakartade. Vi arbetar i ett intrångsdetekteringssystem inte fullständigt olikt hur ett antivirusprogram arbetar. Ett antivirusprogram behöver hållas uppdaterat på grund av dessa antivirussignaturfiler. På ett liknande sätt arbetar en intrångsdetekterare. Även den behöver hålla sina listor uppdaterade. Dessa listor innehåller signaturer för inte hur otrevliga program ser ut, utan snarare för hur otrevliga trafikmönster kan se ut. Kunskapsdatabasen byggs successivt upp med mer och förfinad information om hur ett trafikflöde som är elakartat kan tänkas se ut. Vi har dessutom ett övervakningsarkiv. Syftet med övervakningsarkivet är att om någon genomför något som skulle kunna tänkas vara en första halva till en attack,
så vill vi ha ett arkiv med kunskap om den här första delen av attacken när den andra delen sätts igång. Med hjälp av det här kunskapsarkivet så kan vi då spara undan information om halvt genomförda attacker för att sedan när den resterande delen av attacken kommer känna till den första delen. Vi kan då sätta ihop dessa två delar och få oss en bild av hela attacken. Så övervakningsarkivet använder vi för att få kunskap om forntiden så att säga. Ytterligare komponent är larm. Larmet är den modulen som ser till att meddela någon annan att något har hänt. Och slutligen har man normalt sett även något gränssnitt, något administrationsgränssnitt för hanteringen av intrångsdetekteringssystemet. Här ser vi en bild på hur ett intrångsdetekteringssystem kan tänkas se ut. I vår bild här så har vi sensorerna markerade. Dessa sensorer hade till uppgift som bekant att samla upp information om vad det är som händer på klienten för tillfället. Dess sensordata skickas till analysmotorn. Analysmotorn är den som analyserar trafiken och tar ett beslut på huruvida det här är okej trafik eller inte okej trafik. Till sin hjälp har den tillståndsinfo. Tillståndsinfon är en komponent som håller ordning på vad det är som har hänt tidigare i systemet. Vi har dessutom till hjälp en detekteringspolicy. I detekteringspolicyn finns det information om hur ett normalt beteende kan tänka sig ut och vad det är för gränser som gäller för att trafik ska klassas som attacktrafik. När analysmotorn har gjort sitt och tagit ett beslut skickas informationen till responsenheten. Responsenheten är den enhet som har hjälp av en åtgärdspolicy. Åtgärdspolicyn innehåller information om vad för åtgärder som ska tas till olika former av försök till attacker eller genomförda attacker. Responsenheten gör det den känner är nödvändigt, till exempel larma eller stänga av uppkoppling och så vidare. Och på det sättet är då ett intrångsdetekteringssystem uppbyggt. Sensorer hade vi, sa vi. Sensorerna kan till exempel ligga på en klient och de kan övervaka många, många olika saker. En av de sakerna som vi naturligtvis vill att sensorn ska övervaka är nätverkstrafiken. Nätverkstrafiken vill vi övervaka för att kunna känna igen normala nätverksattacker. Vi vill även på datornivå ha kontroll över de systemanrop som sker. Varje gång som filer ska skrivas till hårddiskar eller andra känsliga saker ska genomföras sker detta med hjälp av systemanrop. Vi önskar ha kontroll över vad dessa systemanrop gör. Vi vill dessutom övervaka användarkommandon, det vill säga kommandon som ges av vanliga användare. Vi kan till exempel märka av att om en dator på ett företag börjar generera användarkommandon mitt i natten, då är det troligtvis ett attackförsök på gång av den enkla anledningen att företagets lokaler är stängda och låsta på natten. Om något händer ifrån en viss dator på ett företag är det då mycket troligt att det är just ett attackförsök. Vi vill också naturligtvis med våra sensorer hålla koll på inloggningar. Vi vill veta vem som var inloggad vid den tidpunkt då något började gå snett.
Anledningen till detta är att vi naturligtvis vill veta vem det är som har en dator som har en ful programvara på sig. Man brukar normalt sett dela upp intrångsdetekterade i två kategorier. De här kategorierna kallar vi Network-based intrusion detection och Host-based intrusion detection. Den modellen vi ser framför oss är ett exempel på Host-based intrusion detection. I Host-based placerar vi sensorerna på våra hostar, det är alltså i ändpunkterna av kommunikationen vi placerar sensorerna. Den andra modellen är att göra det hela Network-based. I Network-based intrusion detection placerar vi istället klienterna, eller förlåt, i Network-based intrusion detection placerar sensorerna på nätverksprodukterna, exempelvis på routrar eller på switchar och så vidare. Mer om Network-based och Host-based intrusion detection kommer senare idag. Detekteringsmetoder finns det en del olika av också. Det handlar om hur vi skiljer normala händelser ifrån misstänkta händelser. Om vi börjar med att titta här nere i bilden. Den gröna pricken motsvarar ett typiskt normalt beteende. Vi har ovanför den gröna pricken ritat en statistisk fördelning över hur normal trafik ser ut. En vanlig användare som gör vanliga rutinmässiga arbeten landar någonstans under den här fördelningen över hur normal trafik ser ut. Den andra punkten, den röda punkten, där är ett typiskt beteende på hur ett attackmönster ser ut. Om vi på samma sätt som för normaltrafik ritar upp hur ett typiskt attackbeteende ser ut, hur ett typiskt nätverksmönster för ett attackbeteende ser ut, så hamnar den röda pricken någonstans mitt i den där. Problemet med intrusion detections är pricken i mitten. Pricken i mitten är något som kan vara normalbeteende och det kan också vara ett attackbeteende. Anledningen till det här är att en intrusion detection inte bara går efter vanliga enkla regellister utan även på hur beteendet hos en användare kan vara. Låt oss säga att en person skickar någonstans mellan 5 och 10 mejl om dagen. Det är normalt beteende för den personen att göra det. Om personen skulle skicka 500 miljoner mejl på en dag, då är det typiskt inte okej beteende. Troligtvis har hennes dator blivit hackad och används numera som spambot. Om vi tar någonstans mitt emellan, låt oss säga att den datorn önskar att skicka 300 mejl på en dag. Kan det vara okej eller inte? Eller kanske vill den skicka 2000 mejl på en dag. Är det okej eller inte? 60 mejl. Någonstans här hamnar vi på en siffra som kan vara bra, ett normalt beteende, men det kan också vara ett attackbeteende. Det finns två olika sätt att ta reda på om det här är fult eller inte, så att säga. Vi kan använda anomalidetektering utgår från ett normalbeteende. Allt som inte är normalt är således onormalt. Den andra modellen heter missbruksdetektering. Inom missbruksdetekteringen utgår man ifrån hur ett typiskt attackbeteende ser ut. Och allt som inte är typiskt attack är således normalt. Och det är alltså då inte alls lätt det här.
Att få en intrångsdetekterare att fungera optimalt är ingen lätt uppgift, därför att var man än bestämmer sig för att lägga ribban för allt däröver är otrevlig trafik, så kommer man i en sits där man hamnar på trafik som kan vara okej och dessutom kan eventuellt vara inte okej. Det leder oss till frågan, vad är då ett intrång? Ett intrång kan vara upprepade misslyckanden. Om man till exempel vill logga in på en server och ange fel lösenord. Om vi anger fel lösenord 3 gånger så kan det dels bero på att någon hacker försöker gissa sig till lösenordet, men det kan också betyda att en normal användare har glömt av sitt lösenord. Felskrivna kommandon. Låt oss säga att vi ville skriva mkdir för att skapa en katalog, men vi råkade skriva rmdir istället. Låt oss säga att vi ville ta bort katalogen som finns i vår hemkatalog. Då ska vi skriva rm-katalog, men vi råkade glömma tilde-tecknet och skrev istället rm/katalog. Det här gör ju 2 väldigt olika saker. Den ena tar bort min personliga hemkatalog och den andra tar bort systemets hemkatalog. Felskrivna kommandon kan vara ett intrång, men även inte. Alla varianter av användaraktiviteter som kan bete sig konstigt kan och kan inte vara ett intrångsbeteende. Och dessutom gäller detsamma även för trafikmönster. Trafikmönster med falska adresser kan ju vara felskrivna adresser, men de kan också vara attackförsök. Vi går vidare i listan på vad som kan vara intrång men ändå inte. Och hamnar på punkten avvikelser i rutiner. Låt oss säga till exempel att vi alltid tar backup varje natt 3. Vi sparar undan varje loggfil vid denna backup-tagning, men plötsligt så har inte någon backup tagits på 3 dagar. Det här kan bero på antingen att backupmaskinen är trasig, men det kan naturligtvis även bero på att någon har varit inne i systemet under dessa dagar och som första åtgärd väljer att dölja sina spår genom att ta bort backupperna. Onormal aktivitet av olika slag. Låt oss till exempel ta det som vi sa förut. En anställds dator börjar frenetiskt att arbeta 3 på morgonen. Eftersom företaget är stängt och låst vid den här tiden är det tämligen onormalt att en sån här aktivitet sker. Det kan däremot vara okej. Låt oss säga att den här personen som arbetar har en remote desktop hemifrån till sin dator. Han kom på mitt i natten, vaknade upp av att han hade glömt att skriva en sak i ett dokument, eller han kom på något annat viktigt som inte kunde vänta och begav sig till datorn där hemma för att lägga ett meddelande på sin arbetsdator. Det här kan ju också vara ett normalt beteende. Att leta efter misstänkta strängar i nätverkstrafik. Etsy-shadow till exempel är en fil som innehåller krypterade lösenord på ett Unix-system. Att undersöka trafikmönster som innehåller ordet Etsy-shadow kan naturligtvis vara en av standardåtgärderna för en intrångsdetekterare. Normalt sett kommer inte nätverkstrafik att innehålla texten Etsy-shadow. Det kan å andra sidan vara så att någon vill nyttja just Etsy-shadow-filen. Samla in information då? Ja, det finns ju många olika sätt att samla in information till våra analysmotorer. Inloggningar, omstarter och tjänster som körs är ett mycket bra sätt att använda sig av för att få reda på vad det är för datorer vi har att göra med. Den andra modellen är avlyssning, och det är det dagens pass handlar lite grann om.
Sensorerna i nätverket har vi sagt tidigare kan vara nätverksbaserade eller datorbaserade. Och jag tänkte vi skulle gå igenom lite om vad det är som skiljer dessa modeller åt. Vi börjar med nätverksbaserad insamling. Nätverksbaserad insamling använder sig framförallt av sensorer. De sensorerna är anslutna till nätverkssystemen vi använder. En typisk plats att placera sensorerna på är routrarna och switcharna som vi använder på företaget. Positivt med att använda sensorer placerade på nätverksutrustningen är att ingen annan dator kommer att bli belastad av det här. Att placera en sensor på en klient kommer att medföra att klienten får betydligt mer att göra. En klient som har en sådan här sensor blir naturligtvis segare så att säga. Vi belastar inte några klienter med genom att placera sensorn på nätverksutrustningen. Dessutom så befinner sig ju alltid nätverksutrustningen i nätverkstopologin före klienten. Det vill säga, vi kan stoppa en attack före attacken ens har nått klienten. Nackdelar med att ha sensorerna på nätverksutrustningen. Ja, den framförallt stora nackdelen är ju att trafik som är krypterad kommer att gå rakt igenom. Anledningen till detta är att krypteringen kommer först att texten som skickas kommer först att krypteras upp på klienten. Klienten kommer att kunna känna till klartexten medan routern bara ser en krypterad goja fara i kabeln. Så för sessionskryptering av olika slag så är nätverksbaserade sensorer inget bra. Det enda sensorn kan se är att det kommer krypterad trafik. Datorbaserad insamling eller host-based intrusion detection handlar ju om att vi placerar istället sensorerna på klienterna. Det vill säga varje dator har en sensor för att berätta vad det är som händer på datorn. Positiva aspekter med att använda sig av datorbaserad inloggning är naturligtvis att eftersom sensorn nu sitter i ändpunkten av kommunikationen så har vi möjlighet att se hela resultatet av attacken. Om attacken är krypterad är det heller ingen nackdel därför att i och med att sensorn sitter på just klienten som kan dekryptera trafik så ser vi den dekrypterade trafiken. Nackdelar med att ha sensorerna på klienterna. Ja, datorn som sensorn sitter på kommer att bli belastad med något som egentligen inte tillför klienten något. Klienten kommer att hela tiden behöva berätta för analysmotorn vad det var som skedde på datorn. Om man använder sig av olika operativsystem så får vi naturligtvis också en nackdel här. Eftersom vi har olika operativsystem så behövs det olika installationer av klienter på dessa olika. Och det kan naturligtvis vara en nackdel om människor använder klienter som inte just våran sensor finns som stöd för. Det här avslutar den här delen av föreläsningen. Välkomna tillbaka till nästa del.